Vad menar Barbro med att hon skriver att hon skulle göra mer än att spotta på honom? Hallå? Ja, hej, jag söker Barbro, söker jag. Jag heter Lasse Bengtsson. Hon är inte hemma just nu. Vet du någonting när hon kommer hem så jag skulle kunna få prata om henne? Det handlar om alternativ för Sverige. Nej, ja, jag vet inte när hon kommer hem. Du, vet du någonting om att hon har kommenterat på Twitter att hon tyckte att det var bra att de spottade på alternativ för Sverige? Ingen aning. Vet du ingenting om vad hon gör i sitt liv? Hon skriver något? Nej. Hon tyckte att de skulle inte ha nöjt sig med att spotta. De skulle ha slagit dem också, skrev hon. Tycker du det är bra att man slåss? Brukar du slå Barbro? Är det därför hon har fått det här på tanken? Jag har inte lust att prata med dig. Du åker till debatten nu. Hallå, ja? Ja, hej. Jag heter Hasse Bengtsson. Ringer angående alternativ för Sverige. Du hade ville prata med mig om någonting där. Jag har sett ditt inlägg. Vem är du? Vad heter du? Jag heter Hasse Bengtsson. Och jag söker Barbro. Ja, vad vill du då? Barbro. Jo, det var så här. Det var någon elev på globala gymnasiet som hade spottat emot alternativ för Sverige. Jaså? Och du var kan det komma sig, tror du? Och då kommenterade... Varför ringer du hem till mig? Och då kommenterade du det på det här sättet. Varför ringer du hem till mig, frågar jag. Jag försöker just komma fram till det. Jag ställer en fråga till dig. Lyssna på den, kärringen. Jo, men jag har ju redan svarat på den frågan. Nej, men jag vill ställa ju frågan nu. Varför skrev du så här? Jag hade inte nöjt mig med att spotta. Det låter som att du menar att du inte ville slå på käften och misshandla. Ja, men det är ju, om du tolkar det på det viset så betyder det ju bara att det är så du tänker. Förklara på vilket sätt du menar med det. Nej, det behöver jag inte, för det har jag redan förklarat. Då är det öppet till fri tolkning. Så du behöver inte ringa hem till folk och trakassera dem. Tycker du våld och hot är godkänt motargument så borde du inte ha någonting emot att jag ringer till dig. Kan du tala om vem du är och var du bor någonstans? Jag har sagt det. Hasse Bengtsson heter jag. Jag heter Hasse Bengtsson. Du låter inte riktigt nykter heller, så jag tror vi avslutar här. Åh, hur kan du säga så med... Ja, vad skriver hon? Alltså, hon tror att jag är så hasche när jag pratar med henne. Men jag förmodligen för det hon rökte under tiden då hon pratade med mig kanske. And I might add att Barbara hade inte förklarat någonstans vad hon menar med att hon inte hade nöjt sig med att spotta på henne från alternativ för Sverige. Hon ljög i samtalet, man ljuger inte för Lasse Bengtsson. Babbles alternativ var verklighet, fylld av fakta resistens. Barbles alternativ var verklighet. Sen lägger Barbro på, så hon kan inte ta debatten. Vad roligt att du tycker om att lyssna på Eurocop.nu. Jag kommer... Nej.